Och nu kan vi passa på att presentera vår andra gäst för dagen här. Det är riktigt fullspäckat. Det märks att det närmar sig jul här. Mattias Bäckström Johansson, partisekreterare för Sverigedemokraterna. God morgon, god morgon. Ja, man kunde läsa igårdagen att nu ska regeringen räkna ut invandringens kostnader för Sverige. Det är ett av de uppdragen som blir det nya tidavtalet. 1.1 eller 2.0, lite bråk om vad det ska heta här i sak. Men en del handlar om att Konjunkturinstitutet kommer nu få uppdraget att faktiskt titta på de samhällsekonomiska effekterna av den förda invandringspolitiken. Det handlar ju om dels de kostnader och intäkter, men hur har det påverkat det svenska samhället? Inte minst när det här frågor som kriminalitet, skolresultat, skolgång, hur man konsumerar välfärdstjänster på olika bitar, och där det är intressant att veta vad är konsekvenserna av den förda migrationspolitiken, och där man även ska titta ner på individnivå och med utgångspunkt från det ursprungsland som man har kommit ifrån till Sverige. För det här är ju ett förslag som, vad jag vet, man följer när Sverigedemokraterna började göra sina stora kommunala intåg 2000-talet och framåt. Då är det här ju en motion man ofta la i kommunfullmäktige. Nu ska vi göra ett mångkulturellt bokslut här, för man brukade gilla och kalla det för. Och då fick man ju höra att det var helt omöjligt, det går inte att ta fram de här siffrorna. Men nu ser det alltså ut som att det kan bli en verklighet, menar du? Nu kommer vi göra det för hela Sverige, och det är klart att det är nog stressande för de som tidigare pratat om miljarder, man kan göra vinster på det här, hur mycket Sverige tjänar på det. Vi hade då Arena D som hade sin rapport om 900 miljarder som vi har tjänat på asylinvandringen till Sverige, som även Socialdemokraterna plockade upp i regeringsställning, och inte minst Sandviken-rapporten och så vidare. Och det är klart att nu blir det ju väldigt svettigt för en del där empiriskt, så kommer det ju falla utav att vi kommer titta på att vad har det kostat i modern tid, och där vi känner oss rätt så trygga med att asylinvandring är inte en vinstaffär samhällsekonomiskt, utan det är en kostnad och ett humanitärt åtagande som kostar pengar, men som också har fått andra konsekvenser i det svenska samhället. Så ni är inte oroade över att Sandro Scocco kommer få rätt och ni ser att på pluskontot står det 900 miljarder kronor? Det får vi se. Ska man vara ödmjuk kan man säga att vi får väl se när siffrorna väl kommer, men för egen del så känner man väldigt trygg i att vi har gjort ett väldigt noggrant arbete sen vi kom in i riksdagen med att använda riksdagens utredningstjänst, att använda de funktioner och vi kan få via den position vi har i Sveriges riksdag med att faktiskt då landa in i ungefär vad det kostar årligen och under en budgetperiod, och där vi återkommande kunnat visa på att det finns pengar att spara, och där har ju fler partier följt efter oss i den uppfattningen, och där vi har fått rätt i sak och troligtvis kommer få rätt i sak när Konjunkturinstitutet kommer med sin första rapport om invandringskostnader. Men den absolut största frågan om det här är, varför har det dröjt till 2023 när man ens gör den här uträkningen? Vi vet ju att under valet 2018 kom ju professor igen, Joakim Rist, hade ju räknat på vad asylinvandringen kostat, och det blev ju himla rabalder. Han blev ju utskälld i Sveriges Television från frågan om varför kommer du ut med en beräkning nu om vad invandringen kostar. Och sen har det kommit några olika förslag. Sverigedemokraterna själva, ni lanserade ju en siffra på 137 miljarder kronor om året inför valet 2022, om jag minns rätt. Hur kommer det sig att det har dröjt till 2023 att man ens tar tag i den här frågan? Nej, men det är ju verkligen en effekt av hur debattklimatet har sett ut, hur man mer eller mindre har kastat negativa epitet och anklagelser, hot och hat mot den som då har en annan uppfattning än den som har rått, där man från vänsterhåll har ju utgått ifrån hur man hoppas att verkligheten ser ut, istället för att faktiskt då börja räkna på saker, titta på hur ser det verkligen ut på riktigt, och att utgå ifrån de problem som ändå finns och som har varit väldigt uppenbara för Sverigedemokraterna. Och där vi har haft rätt hela tiden, förmodligen rakt igenom. Och det är klart att det är bättre att vi kommer bort ifrån det, och där vi har mer en debatt som utgår från fakta, från kunskap, och där vi fyller på kontinuerligt både med att utvärdera den förda politiken, men också hur det har sett ut i modern tid, för att kunna säkerställa att vi har en så effektiv invandringspolitik som möjligt, som kostar skattebetalarna så lite pengar som möjligt, och att vi försöker då maxa de positiva sidorna. Och där så måste vi komma ner ordentligt vad gäller just asylinvandring, och målen behöver ligga på ett netto noll under rätt så lång tid framöver. Du nämnde ju att nu kommer ju tidavtalet 2.0, säger vi då, för det var det jag skrev i rubriken här. Varför andra saker som kommer fram här? För ser man det tidavtal som presenterades över ett år sedan, det var ju ganska omfattande reformer på migrationen, kriminalpolitiken, energipolitiken. Är det lika omfattande förändringar vi ser här nu, eller är det bara en breddning? Vad exakt är det ni har förhandlat fram?
Ja, men det har ju kommit redan vissa delar. Dels så är det ju det klimatpapper, att vi faktiskt har ett gediget inflytande över klimatpolitiken i stort, och där vi ju, ja, men mer eller mindre kanske då slopar alla de etappmål som har funnits och så vidare, för att någonstans ha ett övergripande ingång om att vi ska försöka nå netto nollutsläpp, och vilket framförallt handlar om att vi ska jobba vidare med elektrifieringen i Sverige, vi ska bygga mer kärnkraft för att se till att vi kan få ned utsläppen, inte minst inom transport- och industrisektor, men där vi ju framförallt är överens med regeringen om att vi ska kunna köpa utsläppsminskningar i andra länder, att det finns inget egenvärde i att det sker i Sverige, eller att vi på olika sätt straffbeskattar människor som är beroende av bilen, som bor på lands- och glesbygd, utan att vi måste genomföra de åtagarna på ett så kostnadseffektivt sätt som möjligt. Och där så kommer vi få in mycket mer en sverigedemokratisk ingång i klimatpolitiken framåt. Vi har den nya kärnkraftsdelen som släpptes, och nu kommer den här delen med att räkna på invandringens kostnader historiskt, nu idag och även framåt. Och det kommer komma lite mer i närtid också, sen kommer man få helheten av fall. Så att det blir inga mer julklappar i soffan idag, men det kommer i närtid i alla fall. Så att jag tror till nästa vecka så kan man då sitta och prata en del om de revideringarna. Och alla de går ju i linje med de fokusområden och projekt som redan finns inom ramen för tidavtalet. Sen får man vara ärlig med att det är klart att våra partier har olika ingångsvärden i sådana samtal och förhandlingar. Det finns ju också olika departement som berörs. Där måste vi ha utredningskapacitet, och där kan vi se att justitiedepartementet är väldigt ansatt. Där de har väldigt många utredningar som pågår. Där det är, jag tror det är historiskt rekordmånga redan, med just när det handlar om kriminalpolitik och migrationspolitiken. Och där vi måste ju se till att i första hand få leverans på det vi redan har kommit överens om, innan vi kanske lägger på ytterligare, så att vi inte sakta ner, eller att viss lagstiftning tar längre tid än nödvändigt bara för att man vill addera ytterligare projekt. Utan det är viktigt att faktiskt genomföra det som vi har presenterat och kommit överens om. Men vi kan ju addera saker som förstärker befintliga projekt eller som går i linje med den målsättning som finns i övrigt. Och just den här delen är viktig för migrationspolitiken, att egentligen oavsett vilken regering som kommer på plats, så är vår ingång att här kan vi skapa ett verktyg för att ändå kontinuerligt utvärdera den förda invandringspolitiken. Det är viktigt att den förs utifrån fakta, kunskap om att det kostar pengar att ta emot, och då måste man också kunna ge ett besked till folket att om man nu tar emot en viss mängd människor eller ökar mottagandet, ja, men då får det konsekvenser där man gör avkall på något annat, och vilket man rimligtvis ska kunna ha ett ansvarsutkrävande kring. Men hur svårt är det i de här tidförhandlingarna? För du var ju själv inne på det, att det är väldigt olika partier. Och ja, det är väl ingen hemlighet kanske att Liberalerna och SD kanske inte alltid ser jämnt på allting här. Hur svårt är det att få igenom, när ni sitter i de här förhandlingarna, att få igenom politik som ändå då går i en riktning som gynnar att SD består ju ungefär av 40% av regeringsunderlaget nu då. Hur svårt är det att ni får ett avkall sett till den andel av regeringsunderlaget ni faktiskt är? Ja, men jag tycker att man tar med utgångspunkt i när det första tidavtalet kom på plats, så är det ju ändå i stort hela vår migrationspolitik, det är i praktiken hela vår kriminalpolitik och även energipolitik. Det är ju någonstans ett regeringsunderlag som har varit överens om att peka ut vissa samhällsproblem som de viktigaste som vi måste ta itu med. Sen så har man då kanske haft vissa förhoppningar från andra partier eller om hur saker förhåller sig, vad som är möjligt, och man har väntat ut. Men där vi alla ändå tillsammans har kommit överens om att det här är den bästa politiken för Sverige som vi har kunnat enats om, och nu går vi framåt med den tillsammans. Och där så ska vi ju givetvis hedra den ingången det vi kommit överens om, och där vi ju är saker vi har skrivit under på tillsammans, så det är klart att vi ska genomföra de bitarna, och där har vi ju med oss Liberalerna på alla de åtgärder som finns i tidavtalet också. Kommer vi se ett 3.0-avtal i framtiden också, eller är ni nöjda nu? Det har ju gått ett år om man säger så, eller nöjda är kanske fel ord att säga, men kommer vi se att det kommer ytterligare breda avtal, eller är det separata förhandlingar? Vad säger framtiden? Ja, nej, vi får se. En del i tidavtalet är ju faktiskt de här årliga genomgångarna där vi ska, ja, men dels handlar det om att utvärdera hur budgetprocessen fungerat när vi förhandlar tillsammans. Finns det processuella frågor som vi kanske behöver se över, men även att titta på att är det frågor vi ska lägga in i projektet eller addera nya sakpolitiska områden, och det ska göras årligen enligt tidavtalet, så att vi kommer ju ha en process nästa år också titta på det här. Och där får man väl se inför varje sån process om det är aktuellt eller hur ser möjligheterna ut och vad finns det för intressen av att addera frågor. Men vår ingång är ju att senast i samband med valet 2026 och efter det så är ju Sverigedemokraterna antingen ett regeringsparti
eller ett oppositionsparti, och det är väl nästa steg som är så att säga, den versionen som där Tidöavtalet går ut och istället blir någonting annat där vi blir fullvärdig regeringsmedlem istället, och det är ju det som är vår målbild och som vi kommer jobba utifrån under hela mandatperioden, och det är klart att det är ju bättre och underlättare av att desto mer politik vi är överens om inför valet, desto lättare är det ju att vi sitter med i regeringen också efter valet. Dick, du satt här och läste... Jag förstår, och det är ju det som är regeringspolitik, det är ju att jobba fram nya lagstiftningar och liksom grunden för, som du säger, politik. Men det ämne som vi hade uppe här tidigare, det handlar ju om hur det är utifrån golvet uppåt, så att säga. Hur ska man kunna styra myndigheter så att de faktiskt gör det de ska, att det inte är infiltrerat, korrupt och liksom går helt emot den övre nivån. Diskuterar ni någonting om det? Liksom hur uppföljningen av utfallet ska... Nej, men jag tror det man har kunnat se på senare år, det är ju att fler förvaltningsmyndigheter blir aktivistiska. Man har fyllt på med personer som uppenbart har en stark politisk uppfattning men som kanske inte är partipolitiskt engagerad. Mm. Och sen så fyller man på med personer som delar den uppfattningen på myndigheten, som då blir någon form av aktivistmyndighet då, som motsätter sig kanske en förd regeringspolitik eller håller emot en viss sakfråga. Mm. Personligen tror jag att man ska försöka förvalta den svenska förvaltningsmodellen. Den har tjänat Sverige väl genom århundraden, och Axel Oxenstierna har ändå levererat någonting som jag tror vi har nytta av idag också. Problemet är snarare att vi inte har haft som utgångspunkt att vi ska rekrytera ämbetsmän som är där för sin akademiska kompetens och för att man är duktig på någonting och som då inte lägger sig i politiken, och det är snarare det vi måste se till att rensa upp i det här träsket med olika personer som då har en partipolitisk bakgrund och som agerar aktivistiskt, utan istället ämbetsmän som värnar och hedrar sin kompetens men också gör det man blir ålagd i regleringsbrev och liknande, den styrning som ändå finns från regeringsmakten och regeringskansliet. Men ett sätt att göra det vore ju att återge JO-tänder då. Liksom på 1800-talet så fick JO ungefär 20 statstjänstemän avskedade varje år på grund av tjänstefel. Men det tog ju Palme bort då, så att det går inte. Finns det någon diskussion om det? Liksom, för att det måste ju vara någon typ av kontroll över att de här myndigheterna gör någonting. Tjänstemannansvar får man säga är ju en viktig del och aspekt i att ändå kunna hålla kontroll, eller att man ändå utför det man är ålagd och att det finns ett ansvarsutkrävande att ändå göra på tjänstemannanivå och myndighetsnivå. Och det är ju någonting där vi är överens med regeringspartierna också, med finns ju tillkännagivande från förra mandatperioden och där det finns en utredning som pågår. Sen får vi se vad den landar i och ifall det är en väg framåt, men jag tror att en stor del utav den situation vi har hamnat i, det handlar ju om rekrytering och tillsättandet utav framförallt generaldirektörer, och där man kanske mer måste se till att man kommer bort ifrån den här mer partipolitiska kopplingen och där man då har partibok kanske som det viktigaste meriten när man går in i den tjänsten, och där det borde vara mer utav den akademiska kompetensen inför det ämbetet som är angeläget än just partiboken. Men när det kommer till frågan om tjänstemannansvar, vi kommer snart gå in även på opinionssiffror, men när det kommer till tjänstemannansvaret, så alla Tidöpartier är ju i princip överens om att tjänstemannansvaret ska återinföras, men absolut, det ligger på en utredning och allting, men är det här en sån här fråga som man säger som gårdsförsäljning, som alla partier är överens om det vi ska genomföra där, men sen kommer det bara inte genomföras? Jag kommer dricka en till Åbro 10,2 i livesändning om jag ser att det genomförs den här mandatperioden. Tjänstemannansvaret känns lite som en sån fråga nu också, att nu har man en majoritet, man har en regering som vill göra det här, men så, det känns som att det går i långbänk. Vad är det som dröjer? Ja, men dels så är det att det måste ju utredas, och det är lagstiftning då, vad en modell ser ut på det sättet i Sverige med vår grundlag, att vi ska utreda den lagstiftningen. Det kommer ett förslag till regeringen som sen kommer gå på remiss, och där lagrådet får titta på den innan den landar in på riksdagens bord. Och jag tror att här finns det väl alla anledningar att det positiva är att den faktiskt utreds, vilket den inte har gjort tidigare, trots att det har varit nära att ha en majoritet och så vidare. Och att det nu faktiskt finns förutsättningar för att få igenom en sån lagstiftning som blir bra, och då är det viktigt att man kan låta det gå några extra månader, man ändå får titta igenom att hur kan vi utforma den här på bästa sätt. Sen kan jag inte lova någonting här och nu, men jag tror att det är en så här bra ingångsvärde av att göra det på ett gediget sätt, och att det här är någonting som vi ska vårda över tid, och det viktigaste är då att vi kommer på plats, men kanske inte att det ska gå så snabbt som möjligt, utan att det faktiskt blir bra när den väl kommer. Och det tror jag att en viktig del i att vårda just myndighets Sverige på ett bättre sätt, och att det just finns
ett ansvar att utkräva från tjänstemän och fel som begås i handläggningen av olika ärenden på olika sätt. Men om man säger att man ska bevara tjänstemannas Sverige som finns, alltså det känns som att det motarbetar lite grann syftet som man vill komma åt här, att myndigheterna är väldigt korrupta. Det finns väldigt stark motkraft till vad regeringen vill åstadkomma i myndigheterna. Ska man fortfarande kunna lita på att man kan åstadkomma resultat om man fortsätter arbeta inom systemet? Ja, nej, men en del blir ju faktiskt med tjänstemannansvar att det går att utkräva det ansvaret för mer kostnader, felaktiga beslut eller om man faktiskt har gått emot att man har ett ansvar även som tjänsteman. Men kommer vi kunna få ett tjänstemannansvar om det är tjänstemännen själva som sitter och utreder om det ska finnas ett tjänstemannansvar? Ja, det är en rolig ingång, men det är ju en politiskt tillsatt utredning kring det hela och det finns ju en uppenbar ingång. Sen så finns det ju mängder med avgränsningar att göra och titta på goda exempel, men även exempel som kanske inte fungerar i närliggande länder och så vidare. Jag tror att vi kommer att kunna landa i en väl och en bra start för det, sen får man ju alltid utvärdera lagstiftningen har kommit. Det är inte alltid domstolarna tolkar det som den politiska viljan och lagen och det ser ut. Också, domstolarna är en annan fråga. Men det är de som kommer tolka ut en lagstiftning också när den väl är på plats. Men det angelägna som jag ser det är att vi faktiskt tar de här stegen framåt nu och att det kommer bli skillnad. Men också så kommer det givetvis det här att utse förvaltningschefer på förvaltningsmyndigheter som en viktig del också på sikt av att vi måste få bort den här ingången om att det är partibok som kanske ska vara den viktigaste meriten när man får de tjänsterna. Det måste vi komma bort ifrån. Vi dränerar träsket lite grann. Jo, det låter idag om tack. Ja, och ja, som avslutningsvis så har du ju faktiskt nu nya opinionsundersökningar för december börjat komma ut efter att din partiledare Jimmie Åkesson skapar ju minst sagt rabalder kan man ju säga, både i borgerlig press och i vänsterpressen efter hans uttalande om att man ska stänga radikala moskéer och han riktar ju en väldigt frän kritik mot islam i Sverige och även mot Socialdemokraterna att de är beroende av islamister för att vinna val. Nu har ju en Sentio-mätning kommit ut där Sverigedemokraterna går upp 1,9% sedan föregående månad. Och en demoskopmätning att, som nästan närmar sig all time high för Sverigedemokraterna. Det går ju uppenbarligen väldigt bra opinioner nu. Vad drar du för slutsatser av att ni har det här momentumet just nu? Nej, men jag tror att mycket ligger ju i att vi faktiskt vann valet om man tar sin utgångspunkt från 2022. Sen tar det alltid tid att förhandla fram vad är det vi ska göra under mandatperioden, vad är det för politik som ska komma på plats. Så det är klart att det har varit en liten, kanske en utdragen process. Man vill ju såklart att saker ska gå mycket snabbare än vad det kanske gör i verkligheten när man fastnar på olika saker. Men nu har vi lagt vår andra budget tillsammans med regeringspartierna. Vi har tillsatt i praktiken alla utredningar, vi har lagstiftning som börjar komma tillbaks. Vi har rullians med det som faktiskt ska göras och där man kan se att det händer väldigt mycket när det kommer till invandringspolitik, när det handlar om kriminalpolitik. Och där tror jag att det är någonting som uppskattas sett till att vi har fortfarande jättestora problem med konsekvenserna av den förda migrationspolitiken, med gängkriminalitet och att det finns en efterfrågan på ännu tuffare åtgärder och att man faktiskt jobbar intensivt med bitarna. Och där så har vi väldigt högt förtroende i de frågorna. Men jag tror också att det finns en uppskattning kring att det kommer en leverans nu på löpande band egentligen fram till valet kommer det göra. Och jag tror att vi kommer att vara väldigt bekänt av det. Att nu har vi tillsatt många bra utredningar som kommer att komma med många bra förslag och som vi kommer kunna leverera kontinuerligt. Men det tråkiga är att det kommer ju vara att halva mandatperioden tar det ju för att utreda många av de här mest långtgående förslagen, men att de kommer att komma tillbaks och kan vara möjligt om att besluta i Sveriges riksdag just innan valet, och vilket är det viktigt att kunna visa på en leverans att vi gör det vi har lovat, vi gör det vi har sagt att vi ska göra och nu kommer leveransen. För ser man nu i förtroendemätningar, Magdalena Andersson har ju börjat dala från sin absoluta topp i förtroendemätningar. Hon har ju legat runt 50% men har varit ganska skarpa tapp här nu efter Jamal El-Haj-skandalen. Det har ju varit Socialdemokraternas koppling till islamism och så vidare har ju uppenbarligen påverkat partiet väldigt negativt. Även socialdemokratiska väljare visar ju en rikscentrummätning är nära hälften av dem är oroliga för islam i Sverige. Så att hon har ju en väldigt svår balansgång här i den debatt som nu har kommit och Socialdemokraterna har ju svarat väldigt aggressivt på det här att Morgan Johansson och Peter Hultqvist får ju ut och kalla er för putinister, islamofober, rasister och allsköns andra attacker. Är du förvånad över den socialdemokratiska strategin att man attackerar SD med de här? Det är ju inget nytt egentligen att ni får de här attackerna, men är det en vinnande strategi av Socialdemokraterna?
Jag tror att man kommer ju förlora på det här och nu ligger man väl lite oförtjänt högt i opinionsmätningen med att det är ju sällan man berättar vad är deras alternativ, vad är det de tycker om reduktionsplikten och så vidare. Och där har ju inte de blivit synade riktigt. De hade väl ett förslag här i sin budget att de skulle lägga den på 18% eller någonting. Det vill säga att de vill egentligen då trippla reduktionsplikten sett till vad den är nu vid årsskiftet, att man vill kraftigt höja bränslepriserna, men vilket ju inte riktigt har blivit bilden utåt. Och än så länge så klarar man sig undan rätt så mycket med att mest kasta skit på regeringen och regeringspolitiken och så vidare. Men man kommer ju in en liten svettigare bit när vi närmar oss valet och det kanske är ett år kvar. Då kommer man ju tvingas att visa lite på att vad är deras alternativ med Centerpartiet, Miljöpartiet och Vänstern. Och då kommer det inte vara att vidmakthålla den förda invandringspolitiken eller kriminalpolitiken eller för den delen när det handlar om klimat och energifrågor. Och även biståndet har ju varit en sån del som varit aktuella. Jag tror att det kommer inte vara en valvinnare att gå till val på att höja utlandsbiståndet och skänka bort ännu mer av skattebetalarnas pengar. Så att jag tror att man har ju den jobbiga biten framför sig och man har klarat av den här enkla. Sen så är man ju förvånad över med vilken emfas man ändå går till attack mot det utspel som ändå lanserade på landsdagarna som handlar ju om att gå till frontalangrepp på islamism i Sverige med budskap som är och moskéer där man sprider just hatpropaganda med antisemitiska budskap, homofobiska budskap. Och varför just det är en viktig rättighet att få göra det i Sverige eller på vilket sätt det skulle vara en del av religionsfriheten. Vilket är ju så man målar upp det som, att det skulle stå i strid med religionsfriheten och att det är en grundläggande rättighet att just sprida den typen av hat mot olika grupper i samhället. Och framförallt då kanske de antisemitiska budskapen sätter det som händer just nu i Mellanöstern också. Och om man ser nu då allmänt på opinionsläget så det har ju börjat närma sig mellan det rödgröna blocket och Tideblocket. Men Tide har ju ett problem med att två av era samarbetspartier, Liberalerna och Kristdemokraterna, ligger ju under 4%-spärren som ser ut i dagsläget. Och Moderaterna ligger ju nu på en 16%. Att det verkar ju som att det är ganska låst nu att inom blocket så tar Sverigedemokraterna väljare från samarbetspartierna. Men sen tar man inga väljare egentligen från det rödgröna blocket på något signifikant sätt. Vi ser ju det rödgröna blocket håller ju Socialdemokraterna på att checka upp sina samarbetspartier där. Centerpartiet, Vänsterpartiet, Miljöpartiet. Men vad behöver era samarbetspartier göra för att få ihop det här nu? Att det verkar ju som att regeringsbördan med att vi har en hög inflation, vi har problem med massinvandringen, vi har problem med kriminaliteten. Allt det här drabbar ju regeringspartierna väldigt negativt. Vad behöver göras för att, ja, vill jag ju inte se att det blir ett S och SD-styre efter nästa val. Och ska man ha någon majoritet för ett högerblock så måste de här partierna på något sätt börja växa i alla fall utan att kanalisera inom blocket. Vad behöver de göra? Vad är din syn av det här? Oh, nej, men jag ska nog inte coacha dem här på soffan vad de behöver göra, men det är väl uppenbart att det har varit ett problem inte bara inför det här valet, det har ju varit så redan inför valet 2018, 2022 också med att man är i behovet av att stödrösta inom båda blocken för att få med sig alla partier och kunna klara av att kamrat 4% ska rädda en kvar i riksdagen och även där SVTs val exempelvis har visat på att man inte har tillräckligt med egna väljare för klaravspärren utan man har fått stödröster från framförallt Socialdemokraterna och Moderaterna för de partier som ligger nära 4%-spärren och där får man senare närma sig. Det är ju nästan så att det kanske även för Sverigedemokraterna kommer finnas skäl av att man får ge lite uppmaningar till stödröster. För ska man ha krass så är det ju så att i slutändan så handlar det ju inte om ifall Sverigedemokraterna skulle ha 15, 25 eller 35%. Det kommer ju vara att vi har en majoritet med partier som vi är överens om att vi kommer bilda ett gemensamt regeringsunderlag. Vi kommer fortsätta den här politiska inriktningen med en politik som vi i huvudsak är överens om och där vi har kunnat peka ut vissa samhällsproblem som att vi har en gemensam ingång i de frågorna. Och där så är det ju 50% vi måste nå tillsammans. Och det gör vi inte riktigt opinionsmätningen idag men vi har börjat krympa det avståndet som är mellan de två blocken och där det är vi som leder den kampen mot att minska det och kunna få till ett övertag. Liksom det var i valet också att vi var det enda partiet som gick framåt och som också säkrade valsegen i vårt underlag. Tror du att en del av varför Moderaterna och så vidare tappar är just för att de sitter i regeringsställning? De har den här regeringsbördan. Alltså de har ju ministrar som man kan peka på och attackera. Och så. Det blir mycket lättare för partiet. Det blir ett sänke för partiet på något sätt ifall man misslyckas.
Sverigedemokraterna har ju inte det riktigt. Tror att det är... Jag tror det kan vara både och. Det är ju samtidigt som regeringskansliet och de här portföljerna innebär ju möjlighet att synas med det utåt, att kommunicera ut sin politik. Också så är det ju båda delarna. Det är klart att det finns en ansvarsdel, men det finns ju också den möjlighetsdelen med att nå ut med politiken, synas mer och kunna få ett mycket större medialt utrymme också. Då kan vi se att Socialdemokraterna gick ändå framåt under det regeringsinnehav man hade från föregående mandatperiod och var ju den som var den stora vinnaren på det blocket. Så att det finns några möjligheter, men jag tror att det är för tidigt att utvärdera någonstans mitt i mandatperioden och där Socialdemokraterna har vunnit mycket stöd i opinionsmätningarna just på att egentligen bara vara emot olika saker eller säga att det är för lite, att när det har varit skattesänkningen på bensin och diesel så har ju de ställt sig i kön och sagt att ja, men titta vad lite det blev, men så att det skulle vara mycket mer, vilket skulle ju då indikera av att de kommer med en ännu större sänkning. Men om man tittar i deras budget så har det inte funnits några skattesänkningar, utan det går ju uppåt istället. Och där har man inte blivit synade på det sättet, men i en valrörelse då kommer ju alternativen ställas mot varandra, att vad är erbjudandet från andra sidan. Och där tror jag att många av de som idag uppger Socialdemokraterna kommer ju bli väldigt besvikna när man ser att det finns inte ett bättre bud utan snarare ett sämre bud. Och där man vet att det kommer då bli ännu sämre när man ska sätta sig och förhandla i detalj med Miljöpartiet och Centerpartiet och Vänstern. Och avslutningsvis tänker jag mig, och det är alltid roligt att spekulera att dryga tre år in fram i tiden. Sverigedemokraterna fick 20,5 i riksdagsvalet 2022. Tror du att Sverigedemokraterna kommer ligga över det här resultatet till valet 2026? Det tror jag, och vi kommer göra allt som står i vår makt. Vi har gått framåt i 9 val på raken. Det är en utveckling som är tämligen svårslaget med den typen av rekord. Vi har ökat i alla val sedan partiet bildades. Och här har vi också möjligheten att faktiskt gå framåt i vårt 10:e val på raken. Och vi kommer göra allt som står i vår makt för att faktiskt säkerställa att så blir fallet. Stort tack, Mattias Bäckström.